Stand by to receive our transmission. Hello, computer. Never send a human to do a machine's job. Hej och välkomna till Kodsnack. Och i det här avsnittet så har vi inte med oss Tobias för att han är har fullt upp med sin flytt till Sveriges östkust. Men däremot så har vi med oss Iris och hon ska hjälpa oss att diskutera Windows. Och i det här avsnittet ska vi se om vi kan diskutera Windows Store Apps som är Microsofts nya applikations... Vi kan låta Iris förklara. Ja, precis. Det är kanske bättre om Iris förklarar. Första frågan kommer redan där när man inte vet om man ska förklara vad det är för något. Ja, det är därför alltså, jag har med oss någon som faktiskt vet någonting om Windows för den här gången. Det har varit efterfrågat. Är, folk är så roliga. Nej. De är så söta. Ja. Men du kanske ska få en chans att säga något om vem du är också, Iris. Ja, visst. Ja, jag heter Iris Claesson. Jag jobbar som systemutvecklare eller mjukvaruutvecklare, om man nu ska ha ett lite roligare namn där. Jag är programmerare och jag jobbar för .NET Mentor i Göteborg. Jag sitter just nu i ett projekt med Windows Store-appar och gör Windows Phone 8-appar också. Och sen arbetar jag också som teknisk evangelist för Telerik, som då har massa olika tools som de har då för utveckla för att göra livet lite lättare. Och då jobbar jag faktiskt med Windows 8-komponenterna som de har. Jag då har ett stort intresse på Windows 8 och Windows Phone 8. Och det är något som jag jättegärna pratar om. Mm. Vilket jag säkert kommer få prata en hel del om just nu. Just det, därför är det perfekt. Fråga? Ja, så förklara gärna. Vad är grejen med Windows Store? Ja, okej. Okay. Windows Store-appar, det är ett nytt program. Alltså det är en ny programtyp som då finns för Windows och som då kommer synas då i Windows 8 och framöver. Detta är då några typ program som kör mot ett sätt med bibliotek eller API som heter WinRT. Som, det är då inte .NET. De kör då mot det här biblioteket som då heter WinRT. Och dessa här applikationerna kan köras på Windows 8 som är installerad på en vanlig dator eller som är då installerad på bara en dum tablet, en Windows RT. Surface RT, sorry. Surface RT heter det då. Och det har man, när man kör de här apparna så kör man i någonting som folk innan har kallat på metroläget, som nu heter Modern UI. Och det, för att förklara det som kanske Apple-folk kanske känner lite igen, det är ungefär som att ha iOS-appar integrerad på en Mac. Ungefär så är det. Det är ganska mellan två lägen. Det är som att det finns ett mellansteg mellan iOS och macOS eller någon slags övergång på något sätt. Det är inte en övergång, de har kombinerat så du kan ha både och. Ja, jo, men jag tänker att... Du kan ha samma applikationer på din PC som du har på din tablet som kanske inte liksom är då en Surface Pro, att det bara är en vanlig tablet. Så kan du ha samma applikationer. Mm. Och det är samma applikationer på telefonen också, antar jag. Ja, det där är inte samma, eller hur? Är det inte samma? Svar något är det är ju inte detsamma ännu. Dock så nu kan jag ju inte, jag har ju inte fått det här 100% confirmed, men det verkar vara gå mot det att de försöker att integrera det till 100%. Som jag har förstått det så finns det ett mellansteg där nu just nu för att det inte skulle vara för många breaking changes från Windows Phone 7X. Men att det kommer komma sen att det kommer vara jobba mot exakt samma API-er. Men det är ganska likt och det är ganska lätt att utveckla för både plattformar utan större problem så länge man har hyfsat koll på vad man gör. Och det, är så här, det som är grejen med Windows Store-appar som är största skillnaden mellan andra Windows-applikationer som vi har haft innan som Windows Forms och Windows Presentation Foundation är då att dessa här är då gjort för touch first. Så de har en seamless touch integration som det heter. De fungerar väldigt bra med touch. Och att de har också dessa här väldigt starka design guidelines som finns i Modern UI. Det är då designspråket, hur det ska se ut. Det dominerar väldigt mycket hur apparna ska se ut och bete sig. För om de ska vara väldigt användarvänliga och fungera bra med touch. Mm. Men man kan väl, det är väl lite som att
om man tänker att det skulle finnas en version till av iOS som ser ut som på telefonen men som kör dels på pekplattor och dels på datorer. Ja, att den kan köra på både och. Ja, precis. Ja. Men den kör inte på telefonerna, även om man kan göra saker som ser väldigt lika ut som de skulle göra på telefoner. Ja, det stämmer. Och förmodligen så kommer det bli så ganska snart att de kan köra även på telefonen. Mm. Jag vågar inte lova någonting. Nej, men det verkar ju väldigt rimligt. Det är ju väldigt, väldigt naturligt. Ja, precis. Det känns ju som ett naturligt steg. De har ju haft ut jobbannonser, hvor det står i jobbannonsen att de söker utvecklare för att göra det. Och sen när det började sprida sig på bloggar och sånt, så tog de bort den jobbannonsen. Nej. Och de har ju också råkat säga det ett par gånger. Jag tror grejen är att de inte vill lova för mycket i och med att de inte har något konkret datum för när det kommer. Nej, det är ju bra att låta det ta sin tid också, så man inte... Just. Ja, någon slags halvdan lösning. Men snälla Michael, backa inte på det. Jag antar att de inte vill att folk bara ska sitta och vänta på nästa Windows-telefon och inte utveckla för den som finns nu heller. Ja, på tal om jobbannonser så såg jag att Apple också har lagt ut lite jobbannonser hvor de söker lite nya grafiska designers och de vill implementera ett nytt designspråk. Och som de beskriver designspråket så är det väldigt likt Modern UI. Och en av designerna för Apple, detta här då bara gossip, sa då anonymt till en tidning att de faktiskt tänker, inte kopiera men låter sig inspirera den här Modern UI-looken med att ting ska vara lite, alltså less chrome, let the content guide you och så vidare. Så det kan ju vara så att det kommer gå åt det hållet för de flesta operativsystem nu framöver. Det är ju inte, någonting Microsoft har kommit på, men de har gjort en väldigt snygg implementering och väldigt mycket marknadsföring för just det här designspråket som IKEA jag har kört på hur länge som helst. Ja, men det känns som att det ligger i tiden. Och man kan ju säga att de har ju verkligen gått all in på det designspråket också. Alltså de har ju inte liksom tagit något försiktigt kliv in, utan de har ju verkligen gått liksom fullt ut på att byta till det här nya designspråket. Ja, det känns ju som något som verkligen har behövts också. Alltså, det behövs att någon tar en egen idé och driver den. Ja, så jag ser ju gärna till så här företagen, Apple och Microsoft, får liksom en spark i röven och då får ju jättegärna bråka lite om oss utvecklare och användare och kommer på lite coolare grejer. Och det tycker jag de lyckas nu, och jag är säker på att det kommer bli ganska mycket nya häftiga grejer som kommer från Apple också framöver, för det här sätter ju ett press. Ja, det är precis som behövs. Konkurrens är ju alltid bra för användarna liksom. Japp. Ja, för det har ju aldrig känts som att Android har riktigt tävlat, även om det vore kul om de kommer i fatt också, men det har ju ändå känts som att Android är ju de som vill komma i kapp Apple, men Microsoft har ju satt sin egen väg med moderna UI:et, vilket är väldigt trevligt. Mm. Android är ju lite annorlunda också i och med att det inte finns liksom ett företag som levererar store och telefon och OS och allting, utan där är det ju liksom mer splittrat, så att det blir en liten annan grej också. Ja, precis. Det blir svårare för dem att liksom bli dominanta på samma sätt. Ja. Jag tänkte höra, när vi ändå, eftersom det är kodsnack, så vilket programmeringsspråk är man använder för att utveckla för Windows Store? Är det samma för oavsett om man gör för tablets eller för desktop och så? Det antar jag. Nej, det finns lite förändringar nu. I WinRT så har man någonting som heter Language Projections. Det vill säga att du kan använda olika programmeringsspråk som då har ett lager som projekterar vidare till biblioteket. Så det spelar ingen roll vilket språk du skriver, så länge det är en av dessa här. Du kan skriva C++, VB, C# eller JavaScript. Okay. Och då självklart så är det ju JavaScript och HTML, C# och XAML och så vidare. Så du har faktiskt möjligheten att skriva i JavaScript om du nu vill göra det. Och då har du åtkomst till samma API. Och det är ju, appen kommer då inte köra sin browser. Det här kompileras då till low-level code. Så det är ju ingen webbapp du gör. Så lite små grejer får man tänka på om man kör JavaScript och HTML. Ja, okej. Så att det är lätt att tro att det skulle vara liksom HTML5 och en webbapp helt enkelt. Men det är inte det handlar om, utan det är
man får ju tänka på lite ting som navigationsmodellen som man använder och som vidare, ja, i och med det inte är en browser. Så lite sådana små grejer. Men det finns hjälperklasser som du får, så du kan, de har redan gjort ett navigationsramverk som man kan använda. Om du kör då en pattern som heter Page Fragment Pattern för just JavaScript och HTML, eller det som är rekommenderad. Du kan ju självklart dra in vad än du vill, om du vill köra knockout eller whatever in i projektet. Men det är ganska, du får ganska mycket out of the box, och just i början kanske det är bäst att hålla sig till det som kommer med den till du liksom känner till det ordentligt. Ja, det är rätt häftigt om man kan använda andra språk. Det är ju inte så att de lägger åt sidan C-sharp och XAML, men de snarare öppnar upp så att fler utvecklare kan utveckla för den plattformen. De har väl insett att de flesta utvecklare kommer inte bara utveckla för en plattform när det gäller appar, alltså mindre appar. Ja, just det. Jag tycker det är bra också att de öppnar upp så att man kan välja språk lite mer fritt. Att, jag menar, på iOS så är det liksom, det är i princip Objective-C som gäller. Ja. Och det blir ju lite extra speciellt eftersom det språket används ju i princip bara för att skriva iOS. Så att det blir liksom, man måste nästan skriva en speciell applikation bara för det. Men om man då kan använda sitt programmeringsspråk som man är van vid, så blir det liksom lättare att porta mellan... ja, om man har en färdig applikation så blir det kanske lättare att skriva en applikation som är tabletfärdig, så att säga. Ja, exakt. Ja, det är en väldigt intressant tanke att tänka sig att göra det lätt för folk som gör avancerade webbapplikationer att liksom mer eller mindre bygga på dem och göra en, och faktiskt få en app som är helt native. Det är ju en väldigt häftig grej. Väldigt intressant idé. Men sen tycker jag det var rätt intressant också att man får ett intryck av att de tar väldigt hårt på det här med designspråket och liksom hur applikationerna ser ut. Att de vill liksom sätta en standard, så att säga, för hur applikationer ska funka och så. Och det, där har ju inte varken Android eller iOS egentligen gjort det särskilt mycket, utan det har ju varit ganska fritt att liksom formge sin applikation själv. Och speciellt på iOS har de nästan uppmuntrat det, att varje applikation ska se liksom unik ut på något sätt. Ja, Några guidelines har ju väl funnits lite med upplösningar, bilder och lite navigationsmodellen har ju varit, de har ju väl en del riktlinjer. Ja, precis, men ganska mycket av det har ju kommit liksom eftersom också, utan, ja. Men just det, liksom hur apparna ser ut och så har ju varit ganska fritt, medan i Windows så verkar det vara lite mer liksom toppstyrt. Ja, och det är också en sån där kul vändning mot det var tidigare. Alltså innan iPhone kom framförallt, förr i tiden var ju Apple väldigt mycket striktare med att diktera hur saker skulle se ut på macOS. Ja, de har ju i princip bara släppt på det mer och mer med tiden. Det är kul att någon tar upp att hålla en enhetlig vision där också. Det är intressant också att kontrastera. Det var ju häftigt, jag visste inte det, att liksom Apple också är på väg åt det här hållet. Men när iPhone var ny och så pratade de väldigt mycket om det här, om att man skulle göra appar som ser ut som verkliga saker. Att liksom iBook ser ut som en riktig bok och Note ser ut som en notebook. Och så ja, men det där kan jag förklara lite. Alltså en gång i tiden, alltså jag var på ett museum, jag kommer inte ihåg om det var Stockholm eller Göteborg, mig och museum, jag kommer inte ihåg. Men det var i alla fall ett museum med olika stolar genom tiden. Säger man stol på svenska? Ja. Jag vet inte om ni har något gulligt namn för det istället. Men i alla fall så var det stolar genom tiden, och innan så var det som, då var det väldigt coolt att ha stol, och den hade liksom fötter som såg ut som liksom lejonfötter. Och det skulle se ut som ett lejon och sånt. Och det var den tiden, kallar man, att man hade någonting som heter nature envy. Att man skulle få ting att se realistiskt ut som ting i naturen. Men det har varit mer en trend mot någonting som heter Bauhaus design. Och det ser man då på IKEA, hvor ett bord är ett bord och det ser ut som ett bord. Och det i sig är snyggt. Ja, just det, att funktionen blir en estetik. Det ser man också med applikationer. För när man, först så kunde man inte göra någonting häftigt i applikationen. Man får liksom bara take it as it is. Men sen när man började kunna lägga, man hade bättre grafikkort, man kunde göra mer häftiga saker. Och blinktaggen, är det någon som kommer ihåg? Den är fastbränd på näthinnan. Jag var med i terapi för den, kan jag säga. Men det var Marquee är också en klassiker. Ja, den var ju fantastisk. Och man kunde göra coola grejerna. Och samtidigt så har man massa
nya folk som inte använt datorer innan, för man fick mus i datorn. Det blev mer och mer vanligt att ha en dator hemma. Och då var man tvungen att hela tiden berätta för folk hur de skulle använda saker och ting. Så en knapp skulle se ut som en knapp. Det skulle också finnas en tooltip och text. Så man skulle liksom hela tiden, det skulle se ut som verkligheten, så att användaren skulle fatta hur man funkar ting, hur ting fungerar. Och samtidigt som man har möjligheten att göra ting som a piece of art, så börjar man göra det. Men så blev det lite för mycket. Och grejen är att idag så vet ju alla användare att en knapp är en knapp. Och det behöver inte stå "this is a button" och så en 3D-effekt eller något sånt där skit. Folk fattar hur en dator fungerar. Och det är också så att vi använder applikationer så pass mycket att piece of art, you'll put it on the wall. Man behöver inte sitta och titta på det hela tiden. Man tycker att en splash screen är jättefin första gången. Kommer ni ihåg de så här flash-introen folk hade på sina webbsidor? Precis. Lika irriterande som reklam på YouTube just nu, hur man sitter och stirrar på den här, om 3 sekunder kan du klicka ner den här reklamen. Och det är lite där vi är idag, att folk har fattat grejen och det är inte så coolt längre. Så man hittar andra sätt att uttrycka artistry, att man är liksom kreativ. Det funkar på ett annat sätt nu. Man behöver inte samma visuella feedback på det viset. Istället så använder man väldigt mycket animationer istället för att visa att ting kan klickas på och bevägas runt och sånt. Men inte så mycket att det ska se ut på ett visst sätt. Så det är lite så jag har förstått att förändringen har liksom kommit. Ja, precis. Men det är lite, ja, det är lite fascinerande. Men det är också intressant att de har ju ändå behållit rätt mycket av det här liksom. Jag vet inte, det är på något sätt inte liksom bara skandinavisk IKEA-design rakt av. För då känns det som att det hade varit liksom mer gråskalor och liksom mycket vitt och enkelt. Och så. Utan de har ju verkligen gjort det färgglatt, även fast de har liksom förenklat formerna och så vidare. Och färger är ju ett väldigt bra sätt för att få folk att skilja mellan saker och ting och gruppera ting. Så när man gör någonting väldigt färgstarkt så är det lättare för ögonen att fokusera och hitta fram till ting. Men inte om det är gradients. Och en annan ting med vissa gradients är ju också att det tar lite på performance på applikationen. Man vill ju att ting ska gå väldigt snabbt. Så det finns ju två anledningar till att de rekommenderar att man helst skippar massa bilder och gradients och sånt. Så liksom klara, tydliga linjer med bold block colors, som det heter, gör att det är lättare för användaren att hitta fram till saker och ting. Och ju snabbare det går för en användare att klicka på en sak, ju mer kommer de att använda applikationen, vilket gör att man har möjligheten att sälja mer och så vidare. Så det är en väldigt bra modell för att tjäna pengar alltså över längre tid. Har det kommit några så här intressanta avsteg eller liksom vidare steg ifrån riktlinjerna för modernt UI, alltså någon app som gör liksom någon oväntad tolkning av någonting eller någon oväntad lösning som liksom tar det vidare steg till? Jag tycker att Cocktail Flow har gjort en väldigt intressant kombination av hur det var innan och hur modern UI är nu. Så de har liksom lyckats att kombinera den biten som de vill att man ska göra med några grejer som kanske inte riktigt följer riktlinjerna, men de har gjort det så pass snyggt att det blir okej ändå. Bland annat som har de liksom lite effekt att det ser ut som drinken är speglas och sånt. Följer ju inte riktlinjerna, men det ger ändå ett ganska bra intryck. Det finns lite sådär kreativa versioner också, men de kreativa är ju oftast inte de du hittar i productivity tools. Helt ärligt så har jag inget intresse av att se på någonting som är jätte, liksom, massa fina bilder och sådana ting, om det är bara någonting jag ska använda väldigt snabbt för produktivitet, typ en to-do-lista. Jag vill bara ha notepad typ. Skulle det kunna kännas som att det kan bli liksom en nackdel för apputvecklare som vill att deras appar ska liksom sticka ut, att de här riktlinjerna är så starka, att liksom egentligen så blir det som att appen försvinner och allting är liksom bara en del av Windows 8 systemet, att liksom det här med att man vill sticka ut och liksom att ens egen app ska vara någonting speciellt, att den driften kan liksom krocka med just den här estetiken, att liksom allting ska liksom passa ihop.
Jo, det kan jag förstå lite. Jag tror också att det är ju självklart en jättestor utmaning, för man har plötsligt lite restriktioner innan man börjar se möjligheterna. Jag tror, och nu kan det vara en del som inte håller med mig, men jag kan väl tycka av och till att det är lite självisk hur man tänker när man gör en app och man vill göra den väldigt vacker. För man måste ju också tänka på vilka användare man har. Många applikationer har alldeles för dålig kontrast, så folk som har 20% av befolkningen har problem med synen. De menar inte att de använder glasögon. De menar jag att de måste ha en lite bättre kontrast och så vidare. Men att man struntar i en väldigt stor procent av användare bara som man ska få fram någonting visuellt som är det man själv tycker är snyggt. Så mycket handlar om användarvänlighet. Det att alla appar ska användas som en navigationsmodell är ju väldigt bra. För exempel för min mormor, ska hon lära sig hur 100 olika appar fungerar, alltså att det är annorlunda. Det är ju jätteskönt för henne om hon vet att varje gång hon klickar på en viss bit att detta här och detta här händer. Jag använder ofta jämförelse med en flygplats. De ser ju alla annorlunda ut, men du har ju ungefär samma navigationsmodell och samma struktur på alla flygplatser. Så du landar på en helt ny flygplats, men du vet att du ska hämta ditt bagage och du vet att du följer dessa här skyltarna med dessa här ikonerna. Du vet att sen kommer du ut i customs, sen kommer du ut i main hall där folk kan hämta dig, och du vet att det kommer finnas skylt för att hitta fram till buss, taxi och tåg. Hur skulle det vara om alla skulle insistera och göra på sitt eget sätt? Ja, precis. Men det blir helvete att resa. Ja, men det är en bra balans på något sätt. Alltså, att man har tagit den här en ny renare estetik och kombinera det med att liksom förnya lite grann striktheten i hur man ska lägga upp saker, för att då ger man ändå ett bättre stöd än om man bara hade bytt estetik så att nu ser inte saker ut lika mycket som knappar längre och det är inte lika tydligt på det sättet, men istället så har vi bättre riktlinjer för hur saker ska göras så att man ändå kan lita på att det funkar. Ja, precis. Och det kan man ju tycka att där har det liksom gått lite grann åt fel håll på App Store också, där det är så mycket fokus handlar om att man ska ha så många appar som möjligt. Att liksom, nu finns det 100 miljoner appar på App Store och liksom, det är ju egentligen inte, det är ju inget användarfokus i det, för det finns ju ingen användare som vill ha liksom 100 000-tals appar på sin telefon. Liksom. Nej, på något sätt har ju Apple haft lite, jag vet inte, tur eller... Alltså Apple-communityn har på något sätt redan haft någon slags eget driv att hålla rätt mycket enhetligt i hur saker funkar. Men det är ju ingenting i App Store som upprätthåller att folk löser saker på ens i närheten samma sätt. Ja. Så att... Ja, jag tycker det är väldigt intressant och det är en väldigt bra utmaning med att ha starka riktlinjer. Jag tror man har möjlighet, när känner jag personligen, har lärt mig ju väldigt mycket om design som jag annars inte skulle lära mig. Nej, det är ju väldigt sällan man har lyxen av att ha en grafisk designer även i större projekt. Och här blir man ju tvungen att lära sig lite om varför man ska ha ett visst mellanrum mellan saker och ting. Och jag har ju inte tänkt på det innan, att det inte är bra ha 15 olika fonttyper och 15 olika liksom. Jag har aldrig förstått hur viktigt det är med storleken på fonten och vad det betyder för användaren. Nej, det är ju alltid nyttigt att liksom bli tvungen att tänka på något som man inte har reflekterat över innan. Ja. Det där är ju lite fascinerande också, eftersom man har ju aldrig liksom tänkt på Microsoft som liksom det designtunga företaget och nej, Apple som de här som pratar mest om programmering och kod. Men nu känns det som att vi automatiskt har pratat om design, liksom, att det halkar in på det, att liksom designsidan är så pass stark i liksom... Det har ju skapat väldigt mycket känslor och reaktioner, för vad folk tycker är snyggt är så otroligt personligen och det går liksom rakt i hjärtat på folk, och folk har så starka åsikter. Därför blir det automatiskt det ofta folk vill diskutera. Det är väldigt lätt att tycka till om hur saker och ting ser ut. Alla kan ha en åsikt på det. Just tekniken i sig, då blir det ju lite svårare. Så det verkar som alla från min mormor till jätteduktiga programmerare vill diskutera design. Och det tycker jag är lite häftigt att så många är involverade i en diskussion kring samma tema. Det är ganska sällan faktiskt. Ja, det är sant. Och det visar ju också hur viktigt det är och hur nyttigt det är med liksom linjer runt och sådär.
Alla är verkligen intresserade av det. Det är också imponerande att lyckas väcka sådana känslor liksom, efter att det finns så många telefon-OS och tablet-OS och liksom, modeller, att liksom kunna komma med någonting som verkligen känns som någonting helt annat. Ja, och det kommer ju komma mer saker också. Jag har precis fått en Leap Motion hem. Har ni hört om dem? Ja, det är de rörelser. Ja, jag har en sån liten box hemma. Och gud vad häftigt. Och för folk som lyssnar och inte vet vad det är, så är Leap Motion en jätteliten mini-Kinect som är 300 gånger mer, vad heter det? Den läser av rörelser 300 gånger bättre, alltså små rörelser. Du har den framför din dator och tanken är att du ska kunna använda den som en slags touch fast du inte rör skärmen. Så den bara liksom tracer dina movements. Det är lite grann som Kinect. Lite sådär att man liksom händerna liksom. Det är så small movements. Det är som, vad heter den där filmen med Tom Cruise? Minority Report. Yes. Fast inte med lika stora handrörelser. Nej. Men funkar den? Är den liksom bara som vilken pekenhet som helst för datorn? Eller hur? När det är en chip, när vi har fått den här, när utvecklaren har fått den, för den är inte för salga nu, så har den inte med sig koden som gör att jag automatiskt använder den i Windows 8. Men det kom med lite exempel applikationer, och tanken är ju att vi ska koda applikationer till deras Air Store, som det heter. Airspace Store, eller vad det heter. Så det är ett speciellt API som Jag har sett, det finns en demovideo på att göra listappen Clear för Mac. De har också börjat anpassa den för det, så att man ser, det ser lite fejkat ut när de sitter och liksom gör saker i luften, men det verkar ju funka väldigt, väldigt bra. Det funkar rätt bra, så jag är imponerad, och tekniken har ju funnits en bra stund, men jag har troen på att Leap Motion kommer att kunna lyckas, och marknadsföret är tillräckligt bra att det skapar intresse för folk att köpa, och den kommer ju vara jättebillig, jag tror det var typ $69, så det vill säga att liksom alla kan faktiskt köpa en. Ja, och det blir inte konstigt. Det går ju mot, ja. Det går ju verkligen mot i så här touch-applikationer även för vanliga datorer och inte bara tablets. Nej, så det ska bli spännande att se. Ja. Mm. Och det känns som att en sån lösning är ju mycket, eller kan ju bra gjort vara mycket bättre för vanliga datorer än att sitta och peka på skärmen. Ja, exakt. Det, ja, jag håller med. Ja, så att de har tagit ett väldigt bra steg där, känns som. Det ska bli väldigt spännande att testa. Mm, det kommer bli, intressant att se vad folk gör med den som ingen liksom kan se framför sig nu. För det känns som att när man har ett helt nytt liksom interaktionssätt, så att liksom, vad kan man komma på att göra med den där som liksom känns som helt annorlunda än någonting annat? Ja. Jag kommer på några saker. När man tänker på hur många kamasutrappar som finns där ute, så tycker jag inte alla utvecklare borde ha en sån här. Nej, okej. Okay, alltså, det känns som att en kamasutrapp då, just det här med att inte röra i någonting, känns ju som kanske fel väg att gå. Men, ja. Jag tänker, alltså just det som är fantastiskt, det finns ju också eye-tracking software. Leap Motion har inte det, jag tror det är Tobii, eller Tobii har det integrerat i några datorer. Och det är ju, detta här gör när du gör motion tracking, det gör att också när det gäller ögonen, att vi öppnar världen till folk med då ska man ju inte säga handicap, men vad fan heter det på svenska? Funktionsnedsättning, om man det ska låter säga ju ännu sämre, jo. Ja, jag vet. Då är man ju trasig. med folk som inte har samma möjligheter. Ja, just det. Ja, och det gör för oss andra som inte hör till den där gruppen, det gör ju att vi får ju möjligheten att få ännu mer information och åtkomst åt fler människor. För just nu så är det inte så att alla kan använda datorer. Men det börjar närma sig. Det blir bättre med musen, det blir bättre med touch. Och nu när man går vidare till touchless-applikationer, så öppnar vi världen mer och mer och mer. Och det är ju det som är det grymma. För har du en dator, har du åtkomst till en dator och kan kommunicera med den, så har du möjligheten att kommunicera ut mot världen. Ja. Det är ju en av de grejerna som jag tycker är så himla häftiga med just det här med iPad-revolutionen. Så man ser vilka det är som använder det. Man ser liksom barn som tycker att liksom en iPad, en tablet, är ett naturligare gränssnitt än en tidning. Så att liksom, när de ser en tidning, så försöker de liksom swipa för att komma till nästa sida. Och liksom, ja.
Oh, gud, jag fick en papper och penna av någon. Jag vet inte, jag skulle skriva någonting. Jag stod bara och stirrade på pennan. Och det tog liksom 2 sekunder innan jag fattade hur det här skulle gå till. Och jag kan inte skriva längre. Det är helt ja, jag tycker det är väldigt jobbigt med, eller jag skulle ju så jättegärna vilja kunna bara dra runt saker på whiteboards också. Ja, precis. Så den här texten, men den ska ju vara där borta. Men det händer ingenting. Det finns sådana whiteboards. Mm, vi har en sån i ett konferensrum på jobbet också. Det är ganska coolt. Ja, det väntar jag verkligen på. Det är frustrerande med att försöka sudda bort gammal whiteboard svärta. Och så kör man en penna som inte är whiteboard-penna. Ja, precis. Och det upptäcker man när man fyllt på tavlan att liksom, oj då, jag tog fel penna. Ja, vad heter de där gamla? De där riktigt, riktigt gamla. Vad heter de? Ah, de hade en lampa under, så hade man ett genomskinligt papper med någon text. Overhead-projektor. Ja, just det. De kör fortfarande det på Göteborg universitet. Oj, vad modernt. Härligt. De hoppas att det ska bli trendigt igen. Ja, jag vet inte. Alltså, folk tycker det är retro med LP-plattor och sån LP-skivor eller vad det heter nu. Kanske folk liksom ska börja lyssna på diskett, på kassett. Och, börja använda disketter och sånt. Ja, jag vet inte. Jag såg, det är faktiskt en ny film som ska komma snart som heter Nå, som handlar om revolutionen, eller när Pinochet kastas ut ur Chile, som är filmat med VHS, för att allt det utspelas i början på 80-talet. Så att de har filmat hela filmen med liksom gamla så här, VHS-kameror och så, så att det ser verkligen ut som en gammal VHS-inspelning. Liksom. Och det, är så här, det känns som att för några år sedan, då hade det inte varit okej, då hade det bara sett dåligt ut. Men nu börjar det bli lite retro, då är det liksom så, det är lite häftigt med VHS igen. Kommer ni ihåg när man började få färg på mobiltelefoner och man kunde göra sina egna ringtoner och smsa dem till sina kompisar? Ja, just det. Ja, det var ju fantastiskt. Och så kom smartphonesen och alla bara, ja, men vad ska jag med en smartphone? Alltså jag har en dator faktiskt, jag behöver ingen smartphone. Alla har den nu. Och så alla, jag kommer ihåg när jag köpte min iPad. Vad ska du med en iPad? Det är ingen som behöver det. Ja. Nu har alla en. Och de finns i olika storlekar. Och jag tror det samma kommer hända med Windows 8. Alla, alltså, inte alla. Men många är väldigt skeptiska. Men jag tror att 5 år från nu så kommer man liksom att tycka att ja, men det där är ju bara gammaldags. Nu har vi något nytt och häftigare. Det är ju det. Alltså, man skrattar alltid åt saker som är nytt fordi man inte känner igen det. Och det är lättare att skratta åt den och faktiskt ta det till sig. Ja, precis. Ja. Den naturliga reaktionen är liksom alltid att inte ta åt sig det nya på något sätt. Ja, musen var ju liksom, vem skulle använda en mus? Du sänker produktionen. Alltså vad fan, du ska liksom koordinera högerhanden med en skärm. Ja, men ta handen från tangentbordet, det är ju jätteslöseri med tid. Ja. Men det har gjort att sådana som, jag pratade till min mormor, liksom, hon låter ju som värsta datortjejen nu. Men utan musen så skulle inte min mormor kunna använda datorn. Jag tror inte att hon skulle memorisera alla shortcuts på ett tangentbord. Nej, det är ingen risk. Så, nej, det är häftigt. Just det, vi pratade lite grann i början, eller innan programmet, om Surface Pro. Ja. Den här nya Windows RT. Nej, den är inte RT. Alltså, ja, det säger jag. Jag är helt ute och cyklar som vanligt. Ja. Men jag vet inte, du Fredrik som hade sett den. För jag kommer inte ihåg. Men den verkar ju himla häftig. Det var någon på Penny Arcade som hade fått en sån att leka med. Och det är han som ritar serierna. Mm. Och den verkar funka himla bra för det. Den har fått jättebra reviews. Så jag tycker att jag skulle jättegärna haft en sån. Jag kommer köpa en Lenovo Yoga 13 istället. Jag behöver lite mer kraft för att kunna använda den som en utvecklardator. För att koda på. Shit, måste jag säga. Vad snygg Surface när. Och det säger, alltså jag är ingen Microsoft-fan. Jag är en programmeringsfan. Jag struntar i vilket OS det är. Men shit, vad snygg Surface när. Ja, det är också härligt att det är fler som gör, att det kommer liksom riktigt snygga, väldesignade hårdvara. Det är ju jättekul. Och det är också liksom, när man såg de här första liksom laptop
slash tablet försöken som kom, så såg de ju så klumpiga ut att liksom, de blev så himla tjocka, man skulle liksom vika tangentbordet bakom, så har man liksom helt plötsligt liksom en så här 5 cm trave som man ska släppa runt. Men, jag gillar hur de försökte få ihop det, alltså, det var lite gulligt liksom. Men vad om vi vrider på skärmen? Nej, men vad om vi flipper skärmen runt? Ja, och så, ja, men, nej, men vi har en skärm både föran och bak istället. Aj. Ja, där kan man tala om att åtminstone prova saker ordentligt. Vi, liksom, vi provar alla varianter vi kan komma på. Vi ser om, den här kanske funkar ännu bättre. Det är fortfarande lite för tjockt, men det är så nära vi kommer nu. Ironin är att någonstans i Korea, Kina och Japan så har de de tekniker och prylar som vi kommer först få om 15 år. Ja, ja men så. Det är det ju. Någonstans har ju någon liksom sett det redan. Att, nej, men det, varför gör de så här? De borde göra så här istället. Ja, alltså det hade varit kul att få komma in bakom scenerna på Microsoft och Apple och lära dig liksom att utveckla nästa grej. Så där, liksom. De har ju samlat ihop nästa team liksom för nästa Windows också och är fullt igång och så vidare. Så det händer mycket grejer nu. Ja. Det händer väl mycket för Apple också, eller hur? Ja, fast de säger ju ingen. Nej, precis. Det får man ju inte veta något förrän de står på scenen och säger one more thing. Det är då som allting kommer. Eller inte säger det. Ja, nej, precis. Det är då besvikelsen kommer. Ja. Ja, vad var det vi pratade om helt i början? Vi har ju spårat helt av. Jag känner bara att prata med min mormor hela tiden. Ja, vi kommer ju tillbaka till Pro-surfacen där på ett snyggt sätt. Ja, just det. Det kändes, det var ju Windows Store vi började i. Tror jag. Windows Store apps. Windows Store är ju själva butiken vart du köper appar. Ja, just det. Windows Store, det är där du köper. Det är där du kan ladda ner dessa här applikationer. Det finns trials. Du kan ha trial och du bestämmer själv hur mycket funktionalitet som ska finnas i en trial. Men det får ju gärna likna lite på hur det är om du faktiskt köper. Du kan sideloada appar. Alltså, icke gå via storen. Det fungerar fint. Men du måste köra Windows 8 Enterprise. Det är det enda liksom som behövs då. Så på en RT Surface till exempel, kan du inte sideloada då, eller? Jo, det kan du. Okay. Jo, det kan du. Så skulle man kunna tänka sig att någon skulle kunna starta en annan App Store för Windows-appar? Ja, det är väl bara att användarna måste vara medvetna om hur de ska göra. Ja, så det är ju mest då för enterprise apps skulle jag nog säga liksom. Att det är ju mest för enterprise. Men det är väldigt bra att den där möjligheten finns. För då kan man köra lite dogfooding, liksom göra sina egna appar och installera dem. Sen en annan ting med prismodellen. Apparna börjar på ett högre pris än andra butiker. De börjar på $1.50, alltså $1 och $1.49. Börja för liksom fulla datorprogram. Ja, och det är ju bra för de användare kommer vara beredda på att det är det som är priset. Sen är det 70% som är industry standard som utvecklarna får behålla. Men över $25,000, jag hoppas jag inte säger fel nu, men jag tror det är över den summan så får du behålla 80% faktiskt. Ja, just det. Jag tror jag läste något sånt. Ja. Det är ju schysst. Och sen om du har in-app advertising, så om du inte använder API:n från Microsoft så tar de inte betalt för det. Om du har in-app purchases och du använder en annan vendor, alltså en third party eller vad man nu ska kalla det, så går ju alla pengarna till dig. Så det är helt okej att ta betalt via någon annan om man vill. Ja, för det får man ju inte göra på Apples App Store. Det är lite friare ramar så. Ja. Jag tror de har tittat lite på vad som irriterar folk på andra plattformar och försökt att kringgå det lite. Vilket är ju bra. Det är ju ett smart drag. Fördelen med konkurrens igen, att folk kan titta på varandra så här, ja, de gjorde så, men folk vill ha det här. Vi gör så ser vi. Mm. Ja, precis. Så det var ja, så det finns ju möjlighet att tjäna pengar. Jag har dock inga stats då på hur det går. Nej, det får vara lite upp till Microsoft att göra reklam för den biten. Det är fortfarande rätt nytt också, så att, ja, menar du? Stol och se. Det behövs en Angry Birds på Windows App Store. Så. Om det inte finns redan, kanske. Ja, men jag tänkte liksom en ny hit. Ja, just det. Det är ju helt sjukt. Jag fattar inte hur den där appen blev så populär. Alltså jag provade den typ i 2 sekunder och tröttnade direkt.
Man ska inte tro att man kan förutse sånt där. Hur det, nej, nej det verkar inte. Det går inte liksom att titta på någonting som har slagit och säga att liksom, ja, självklart att det är en hit. Liksom, utan vad den där kvaliteten är, det är inte svårt, det är inte lätt att säga ens. Nej, jag vågar faktiskt nu som officiellt medan vi spelar in och säga att touch-applikationer och modern UI-designen, att det kommer att bli en hit. Jag tycker man redan börjar säga det, men jag är ganska säker på att detta inte är ett misstag och att vi kommer ta oss ett steg tillbaka. Ja. Jag tror att det här är bara början på någonting och det kommer vidareutvecklas vidare. Hur bra det är av en början, det vet ju inte innan vi ser vad de andra gör sen. Men det är en ganska bra början och det är lite dumt om folk inte har tänkt att hänga med nu. Om folk liksom vägrar och prova och sånt. Det känns lite dumt för vi lär ju inte sluta och använda touch direkt. Skulle du säga att det är ett bra ställe om man säger att man är utvecklare för Android eller för iOS och man vill börja, liksom, börja titta på Windows-applikationer och så, är det här ett bra ställe att börja på att liksom titta på att göra en Windows App Store-app? Jag tycker definitivt, först och främst är det ju gratis att komma igång, du kan ladda ner en trial-version av Windows 8, du kan köra Visual Studio Express, det är gratis, kostar ingenting att sätta upp en account eller någonting, så det kostar ingenting, det kommer bara kosta din tid och alla dessa här den är värdelös kommer ju göra att du lär dig väldigt mycket. Och det är väldigt lätt att programmera för Windows Store-appar, tycker jag. Väldigt mycket av boilerplate-code har blivit abstracted away. Mm. Så du kan faktiskt fokusera på funktionerna. Och jag hoppas att de flesta utvecklare blir sugna på i det minsta prova. Du behöver inte jobba med det, men liksom give it a try. Mm. Jag kan intyga att det är väldigt, väldigt lätt att få igång någonting. Jag byggde en enkel soap-klient för en av våra tjänster som en modern UI. Ja, det var ju larvigt enkelt. Man blir nästan besviken. Jaha, det är inte mer kod än så här. Och så var det programmeringen? Ja, precis. Det var så här mycket kod för att parsa XML. Och det var liksom redan gjort. Ja. Det var och sen är det ju en fantastisk lättnad. Jag kan inte låta bli att säga det varje gång man pratar om något sånt. Att hela... Där Apple har en certifikatsprocess som folk skriver kilometer långa texter om, så har Microsoft en dialogruta var 90:e dag, Iris. Det beror på om du har köpt en account eller inte. Ja. Om du bara har registrerat det så är det typ 30 dagar, annars är det 90. Ja, så att första gången man bygger och kör så kommer det upp en ruta som säger du har ingen licensnyckel, vill du skaffa en? Så tycker man okej. Okay. Och sen 30 eller 90 dagar senare så kommer det upp igen. Din nyckel har gått ut. Vill du förnya den? Så tycker man okej. Okay. Jag gillar det. Ja, alltså det är verkligen nattdag jämfört med Apples cert-process som är liksom förvirrande. Det är det snälla sättet att säga det. Jag vet fortfarande inte varför mina nycklar slutar funka efter ett tag. Nej. Jag har fortfarande inte gjort en backup på mina nycklar. Jag får nog... Jag gjorde det ett par gånger. Det hjälpte liksom inte när det började strula. Men det kanske är en annan historia. Vi ska börja runda av för kvällen här. Ja, det tror jag. Ja, men det känns bra. Vi har fått en liten introduktion till Windows Store i alla fall. Och Windows Store Apps. Ska vi noga med att skilja de två. Men det var intressant. Tack så mycket. Om ni lyssnare vill prata mer om Windows Store Apps och Windows-utveckling i allmänhet och så går det bra att mejla oss på info@kodsnack.se. Vi finns även på kodsnack.se. Fredrik finns på Twitter på @bjoreman. Och Iris hittar man var? Iris Claesson på Twitter och irisclason.com. Ja, just det. Kristoffer. Och jag finns på @isallmaroon. Och det var väl det. Tack så jättemycket. Ja, tack, tack. Let me put it this way, Mr. Aimer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.